Det här är Thomas Lindahl, biokemist och hängiven forskare. Hans upptäckter har banat väg för helt nya sätt att behandla cancer. Han bor sedan många år här i Highgate i norra delen av mångmiljonstaden London. 2015 blev han den 4:e svensken genom tiderna att få Nobelpriset i kemi. Folk frågar ibland unga forskare hur kan man bli Nobelpristagare och sådär. Men jag tror det är fel inställning. Man ska försöka välja någonting som man tycker är intressant och vill hålla på med. På 70-talet trodde de flesta att DNA var en stabil molekyl. Men Thomas Lindahl såg att DNA inte var stabil, att den faktiskt faller sönder och skadas. Det sker i en sån takt att det rimligtvis måste finnas någon slags verktygslåda i cellen som lagar DNA vartefter. Annars skulle nämligen våra kroppar snabbt brytas ner. Det var på Karolinska institutet som upptäckten gjordes. De arbetade tätt i en liten grupp, oftast med en laboratorieassistent och 2 doktorander. En av dem var Siv Ljungqvist. Det stod klart att ett experiment med ett enzym i bakterier plötsligt visade ett resultat som ingen räknat med. Och det första var ju det här är något konstigt. Men han tänkte ju utanför boxarna. Och då började han tänka i nya banor. Varför? Jag upprepar det här och det händer precis samma sak. Det måste ligga någonting i det här. Och gick vidare. Jo, det är klart man övertygar sig själv efter ett tag. Att man inte jagar några skuggor här utan att faktiskt det är någonting där som ingen annan har tänkt på. Och då ska man fortsätta. Lindahl hade hittat ett av de verktyg som lagar DNAt, nämligen ett enzym som känner av och klipper bort skador och förändringar som inte ska vara där. När det klipps bort så lagas DNAt, läker ihop och blir så att säga friskt igen. Det var ett stort framsteg. Lindahl lämnade Karolinska institutet och via Göteborgs universitet landade han i England där han i början av 80-talet grundade det framgångsrika forskningscentret Clare Hall. Men nu tar också andra forskare vid. Thomas Halliday, som 2016 utsågs till årets cancerforskare i Sverige, har ett laboratorium på Karolinska institutet. Här ligger Lindahls forskning till grund för hela verksamheten. Thomas Lindahls upptäckt om reparation har vi också använt genom att vi har tagit fram hämmare och vi har sett då att de här hämmarna kan döda av speciell typ av muterad cancer. Och det här har lett fram till nu godkända behandlingar som används för patienter runt om hela världen och som finns då som läkemedel som gör att cancer kan försvinna. Och det är trevligt att jag har ju kanske lagt en del av grunden som det där baserat på, men sen får någon annan som till exempel Halliday ta över och ta nästa steg. Det de nu har gjort är att ta Lindahls upptäckt om hur DNA repareras och på sätt och vis göra tvärtom. Man skapar läkemedel som med så kallade hämmare förhindrar att cancercellens DNA repareras. Vissa cancerformer försvagas då och bryts ner, vilket kan minska behovet av cellgifter och strålning. Clare Hall, som Thomas grundade, blev en del av det jättelika forskningscentret Francis Crick Institute i centrala London. Där forskar de kring behandlingar för många olika sorters cancer. Här träffar vi hans tidigare medarbetare Simon Bolton som arbetar vidare med siktet ställt på livmoder- och bröstcancer för att rädda liv. And so now, there is really a growing momentum behind targeting DNA repair, which is, we believe, is an Achilles heel of many cancers. They become extremely dependent on specific types of DNA repair process, such that if you inhibit them, the cancer can't survive any longer. Lindahl är noga med att poängtera andras betydelse för hans framgångsrika grundforskning. Han har genom åren låtit sina doktorander själva ta äran för de upptäckter de gjort under hans ledning. Och i sitt Nobeltal hyllar han sin laboratorieassistent och sina lärare. Ja, alla utom Ödlan förstås. Kemiläraren på Kungsholmens läroverk som kunde ha satt stopp för hela karriären. Och jag och Ödlan kom inte alls överens. Han tyckte väl att jag var för uppkäftig. Och frågade för mycket frågor. Så han underkände mig i kemi och det blev en ganska lustig historia efteråt. På den tiden var det inte så bra. Men jag är nog den enda Nobelpristagare i kemi som har blivit underkänd i skolan i ämnet.